Let's go! Karin? Karin, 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 Karin! Karin! Karin? Hej, jag är tillbaks! Skräckspel, we went back. Nu kör vi. Record, record, nu kör vi, starta fucking game. Klick. Zooming. Interact, press E to interact with it. Dyslexin. Let's go! Interact. Jag har lärt mig att man kan trycka E. Helt otroligt. Nu kör vi. Jag kommer ut ur en fucking kapsel. Vad har vi här då? Inte ett fucking skit. Okej, då går vi dit till det där rummet som de vill att vi ska gå till. Exit door has been deactivated. Håll käften, Karin. Karin, Karin, var tyst. Password. Fuck! Hur kan det inte vara det? Karin is a bitch. Det är något fel på det här spelet. Spelet går alltså ut på att vi är på en övergiven rymdstation. Målet är bara att gå ut helt enkelt. Vad fan? Det är en fucking kamera. Varför lät det så mycket? Kan jag ta kameran eller? Nej, han ska hänga där. Jag kan inte gå runt den. Så vad fan ska jag göra då? Behöver jag password? Var fan är password då? Karin! Alltså. Cheese! Nu kunde jag ta upp det. Vad fan! Jag lovar, jag svär att jag tryckte E innan. Okej, nu har vi en kamera. Kan vi ta bild på de här då? Jag är i rymdstation. Jag försöker komma tillbaka till min nation. Yeah. Oh, biljard. Karin, ska vi spela biljard? Karin! Fucking bitch. Ooh. 69. Och planter. Kan vi röka lite weed? Rått jävel. Alltså jag springer ju bara runt. Jag kan inte trycka på någonting. Grön dörr, det måste ju vara bra. Alltså värt! Det gick runt en cirkel. Nice. Nu tar vi ett varv till då. Ni är lite obehagliga. Kan ni... Han ligger på backen. Jag kan inte klättra över han. Ställ mig här. Hoppa över han bara. Varför kan du inte... Ursäkta att jag stör dig. Jag går vidare. Vi går och gömmer oss. Fan. Ska ni fortsätta stirra? Okej. Jag vet inte vad jag ska göra. Här ligger fina Göran. Är snygg. Men jag kan inte gå runt han. Han ligger, han är så fet. Alltså du stirrar verkligen ut med. Är det en puss du vill ha? Varsågod. Jag antar att det sista vi ska göra det är att hitta lösenord så vi tar oss ut här. Men lösenordet, jag vet inte fan. Buh! Ja, där vart du rädd va? Du skulle ha sett din min. Men alltså allvarligt, vad fan? Alltså Göran, du är så fucking fet. Jag såg något. Där kunde man gå. Men det verkar vara upptaget. Är det där Karin? Karin, jag vet att jag var lite dum mot dig tidigare. Men du får fan ta och lugna ner dig. Följ efter. För varför inte? Okej, okay, nice. Det här är lösenordet! Jag måste ta bilder på saker. Har jag för mig? Ja, men då förstår vi. Tror jag. Gå tillbaks. Du missar. Okej, Göran är borta. De här stirrar då fortfarande. Alltså, vill han fortfarande spela biljard, eller? Jo, det vill han. Vad är det jag ska ta kort på? Say cheese!
Karin. Jag tror jag tänkte att jag skulle gå tillbaks då. Jag svär. Sista gången jag kommer gå in hit så kommer jag vara jagad utav bara fucking helvete. Vi behöver kanske alla för att fatta. Ingen aning. Okej. Okay. Alltså du är så dålig på att pricka hål. Fattar du det eller? Då letar vi väl vidare då. Råttan. Finns det något på dig? Fjäril. Det där var ett udda ljud. Ta ett varv till. I guess. Ja, nu kör vi. Min dusch är stängd. Det där var inget smart. Jag vet, vi har en skön dusch alltså. Här, den här. Katika! Mm. Vi skiter i det där. Vi springer. Bro, den här är trasig. Vad har du försökt göra? Vad ska du in hit för? Vill du dö eller? Det kan jag ordna. Du ska bara känna på mina muskler alltså. Jag slutar stirra i alla fall. Fått lite respekt här nu. Hej Karin. Jävlar vilka ben du har! Bitch, jag drar. Hon lugnar ner sig. Du har tänkt att jag ska springa till hon. Okej. Okay. Som du vill. Fånga mig Karin! Yes, hon fångar mig! Får du snott alla bob? Du har stort alla bollar! Alltså du har gjort... Ser du vilken röra du har gjort? Det var inte konstigt att vi gjorde slut. Nu fattar jag ju. Alltså, du får fan ta och städa upp. Du har ju allting. Ska jag ta bild på någonting eller? Här, nu är vi på ett annat ställe. Det var ju här jag gick in. Eller vad? Va? Nu vart det ju bakvänt. Jag var väl nyss här. Karin. Jag är din. Karin, jag går runt som ett svin. Yes. Vad fan, det är ju samma rum hela tiden. Nu springer vi bara. Run, bitch, run. Men alltså, vad i helvete? Hoppas jag inte missar någonting där inne. För annars är det kört. Ja, jag sa det är kört. Hej, kolla! Nej, förlåt. Vart blir det bättre nu? Känns bättre? Yes. Dog jag? Jag missade. Karin, nu kommer jag. Nu ska du bli arg, ser du. Yes. Snälla, kan vi stöta på varandra igen? Kom ner, annars feg. Tegis. Blir du avundsjuk nu, Karin? Blir du svartsjuk, va? Är det det du blir? Jag har en kvar. Vi hämtar den sista. Du är sämst. Så varje gång. Ja, nu har hon städat. Alltså, Karin. Du är ganska... söt ibland. Du gjorde som jag sa, du städade upp. Jag uppskattar det. Käften dock. Alltså ditt... Det är din pappa. Hallå? Hej, hur är det? Ja, men stund. Men jag kom sen. Ja, hej. Glass får vänta, Karin. Karin, vänta på mig. Det är det sista. Spring! Nice musik, va? Nice. Okej. Okay. Så att... Jag fattar fortfarande inte jävla skit. Det var...
Okej, okay, jag snurrar lite, det vart ord. Vilken ordning är det då? Okej, okay, ja, nu måste vi bara starta. Fyll lite. Futile, vad betyder det? Det brinner. Skönt, värme. Jag vill inte gå tillbaks. Karin! Det här är inte Karin, vem fan är du? Är det du som har... Jag har sett någon kläder bredvid våran säng. Är det du som sov med Karin? Nej, nu jävlar. Nej, nu jävlar. Vars tog du vägen? Folk. Var fan är du? Du ska få fan få smisk. Jag glömde bort lösenordet. Fuck it. Jag ska slå ihjäl han. Jajamän. Nu ska du gå snabbt här. Din jävel. Ja nu jävlar. Smisk ska du få. Alltså, jag hade inte sett chans. Han bara smög upp på mig så där. Vad ska jag göra? Orättvist. Jävla skit. Yes, yes. Ja, jag vet inte vad jag ska tycka om det där slutet. Jag fick fan smisk. Ah, ja. Nu ska jag gå och käka glass i alla fall. Hejdå.